Francisco. Nu är jag på väg till Sickla. Och Sickla är priset man åker till när man bor här i Stockholm. Eller åtminstone här på Södermalm. Och ska handla. Storhandla. Där finns nämligen Willys. Och lite annat smått och gott. All I wanna do is have a little fun before I die. Nu har vi precis åkt över den här bron, Skanstull. Skanstull. Stockholm är ju inringat då från fyra tullar. Det är Skanstull, och det är Hornstull, och det är Norrtull, och det är ja, någon annan tull. Danvikstull. Ja, det kanske inte är fyra, det kanske är många, många fler än så. Men massa, massa tullar. Därför att det här är en stad som är byggt på vatten. På massa små öar och kobbar. Alldeles strax så kommer vi passera Hammarby sjöstad. Det är ett litet spektakel. Här var det tidigare slum och industriområde. Och nu så bor den fina medelklassen här i ganska dyra lägenheter. Med en hög månadsavgift. Det var ju inte beräknat först att det skulle flytta in så mycket barnfamiljer. Det var ju tänkt att de här gamlingarna som hade hus och ville flytta in till stan, att de skulle flytta in hit till Hammarby sjöstad. Men sen visade det sig att alla småbarnsfamiljer ville bo här. Så att det blev ju kris vad det gäller skola och förskola. Och nu har de lyckats bygga lite extra för att anpassa sig efter alla barnfamiljer som flyttar in. Nu så har vi stannat här vid Luma. Jag tror att det är något så här produktionsbolag för tv som ligger uppe i huset. Jag var faktiskt där på casting inför Robinson 2006. Kom dit, men inte längre. Too bad. Kanske någon gång i framtiden. Skulle ni vilja se mig i Robinson? Ligga där och åla i en minimal bikini i sanden. Och få bli uppäten av sanddoppor. Äta sån här kastanjevete, eller vad det heter.